Så där, då är vi framme vid nummer 3 utav föreläsningarna i den här serien som går igenom det praktiska materialet i CCNA 2 version 6. Den här tredje delen, det handlar om dynamisk routing med routingprotokollet RIP. Och Joakim Kjeverstad heter jag, lärare i nätverks- och systemadministration på Högskolan i Skövde och Cisco-instruktör. Vi kör i vanlig ordning med en liten recap från teori och helt snabbt då så används vi routrar för att separera lokala nätverk. Och med det då dela upp nätverk i flera broadcast-domäner. Routrar är en nätverksenhet som används för att vidarebefordra datapaket baserat på lager 3-adresser, vilket vanligtvis innefattar IPv4 eller IPv6. Och för att veta vart ett paket ska skickas så använder routern sin routing-tabell, vilket är en tabell av vägar till olika nätverk. De här vägarna de kallas ju då för rutter. För att lära sig rutter så får man antingen göra så att man lägger till dem manuellt på routern, då kallas de för statiska. Men routern kan också lära sig rutter genom protokoll som sköter det här automatiskt och då kallas det för dynamisk routing. Och det är det vi sysslar med nu. Så dynamisk routing då, det används som det är ett protokoll då som används för att automatiskt lägga till rutter till alla routrar i en zon. Och istället att som en statisk routing konfigurera rutter manuellt på varje router så konfigurerar man varje router till att dela med sig utav vilka nätverk som är uppkopplade till den. Så varje router då delar med sig och skickar ut till omvärlden att hej, här är jag är en router. Jag har de här nätverken uppkopplade till mig och sen i slutändan då så har alla routrar delat med sig utav alla rutter och alla routrar i en zon känner till alla rutter som är relevanta för den zonen då. Det finns en rad olika routingprotokoll, bland annat EGRP, OSPF, nu står det fel, ORPF men det skiter vi, BGP och då det som används i denna kursen, RIP version 2. Hur konfigurerar man då RIP? Jo, det aktiveras genom att man i Configuration Terminal helt enkelt skriver router RIP. Sen är det aktiverat. Det som vi måste göra sen är att specificera vilka nätverk routern ska dela med sig av. Och det gör vi genom att vi skriver network och nätverksadressen som gäller för det nätverket vi vill dela med oss av. Alltså network och en nätverksadress. Sen kan man använda RIP för att dela med sig av statiska rutter och det gör man genom kommandot redistribute static. Och om det då är så att du på en router har konfigurerat en statisk rutt, det kan ju till exempel vara så att man konfigurerar en statisk default-rutt och säger att det brukar man göra om man har en väg ut mot internet till exempel. Då kan man säga till en router att all trafik som du inte hittar någon bra väg till, det skickar du ut på det här gränssnittet. Och sen så vill man kanske propagera den informationen i hela sitt nätverk, hela sin zon, och det gör man med kommandot och redistribute static. Sen kan man även ange portar där inga routinguppdateringar ska skickas ut och det gör man med kommandot passive interface och sen namnet på ett nätverkskort. Det syftet med att göra det är att om du har en routerport där du bara har PCar eller datorer kopplade, alltså ingen router som finns bakom den porten, då är det helt onödigt att skicka ut routinguppdateringar där. Och även på gränsen mellan ditt nätverk och omvärlden så vill du stänga av routinguppdateringar, för att skickar du ut routinguppdateringar på internet eller liksom till resten av världen så ger du iväg värdefull information om ditt nätverk som du inte vill. Så, med den lilla teoretiska bakgrunden är det dags för demo. I vanlig ordning så startar vi Packet Tracer och jag kör ett litet paus här och när vi kommer tillbaka så kör vi ett demo på RIP. Starta Packet Tracer ni med om ni vill hänga med. Då så, då är vi inne i Packet Tracer och det är precis samma nätverk som vi utgick ifrån i den förra föreläsningen. Jag ska bevisa för er att jag har rensat bort allting. Det gör jag genom att visa routing-tabellen här på routing 0. Då ser vi att det enda router 0 känner till det är de direkt kopplade nätverken. Två stycken C här. Och nu så ska vi lära båda routrarna om hela den här nätverkstopologin utan att använda IP-route-kommandot. Och det gör vi då genom att aktivera RIP. Så om vi går in på router 0 så börjar vi där. Så skriver vi som vi sa i teorin router, mellanslag, RIP och trycker enter. Nu har vi aktiverat RIP. Nästa steg då är att tala om vilka nätverk vi ska dela med oss av. Och det är ju de nätverken som är direkt kopplade till router 0.
Så network, och sen så börjar vi med 192.168.200.0 som är nätverksadressen till det nätverk där PC0 befinner sig i. Trycker enter och så är det klart. Sen så ska vi även dela med oss utav det andra, det nätverket som är kopplat till router 1. Och det gör man alltid, alltså nu, det kan ju kännas onödigt att känna som att man inte borde behöva det. Men genom att vi sen kommer lägga till samma konfiguration på router 1 så uppnår vi att både router 1 och router 0 som är kopplade med varandra, båda de delar med sig utav det nätverket som de är hopkopplade med. Då kommer de forma det som kallas för en adjacency, alltså vilket då är det här med att de sitter ihop i samma routingzon. Det är effekten utav det kan man säga. Så, innan vi går vidare så vill jag bara visa det här med passive interface. Och det är ju för att det finns ingen anledning att skicka routinguppdateringar till PC0. Så därför så skriver vi passive interface gigabit ethernet 00. Och med den effekten av det, det är ju att inga routinguppdateringar skickas ut på detta nätverket. Så, när det är gjort så ska vi gå in på router 1 och så ska vi upprepa proceduren där. Så router 1, configuration terminal. Router, RIP, Enter. Sen börjar vi med att dela det nätverket som PC1 är uppkopplat på. Så det blir då Network 192.168.1.0. Tryck Enter. Sen ska vi dela nätverket som kopplar ihop Router 0 och Router 1 också. Så att de kan forma en sån här adjacency. Och det gör vi med kommandot då Network igen. 10.10.10.0. Trycker Enter. Och då ska det vara klart. Då bara för att, det tar ju lite tid innan de här inställningarna propagerar i nätverket. Då kan man fuska lite i Packet Tracer genom att ni ser här nästan längst ner till vänster så finns det Fast Forward Time. Vi trycker lite granna på den. Så där så spolar vi fram tiden så att de här routinguppdateringarna borde skickas snabbare. In igen på router 1. Exit, exit så vi kommer till Privileged Executive Mode och sen så kör vi Show IP Route för att visa routing-tabellen. Och då så ska vi titta efter R som betyder router som man har lärt sig med protokollet RIP. Och då ser vi på router 1 att vi har ett R. Och därefter så har vi 192.168.200.0 och det är ju nätverket här borta som router 1 nu har lärt sig automatiskt eller dynamiskt via RIP. Via 10.10.10.1 och det stämmer ju med vad som är next top address från router 1 synvinkel. Det ser vi här borta. Och då är det ju klart, då ska vi verifiera det här genom att se att det fungerar att pinga. Och då tar vi vårt paket här borta på högersidan eller vårt lilla brev. Trycker på PC0 och trycker på PC1. Successful, det betyder att det funkar. Och det som är bra nu när vi har en dynamisk routingmiljö är att om vi skulle vilja lägga till en extra router så lägger vi in den, kopplar upp det och sen så aktiverar vi RIP på den också. Och då kommer den ingå i den här zonen och lära sig alla rutterna. Så att vi behöver inte hålla på och konfigurera massa statisk routing. Så, det var allt för nu. Då ses vi nästa gång i föreläsning nummer 4. Ha det gött!